Nu Pettersson i pält och broderbuss och har sig skaffat, så det är knappt att gummorna i byn kan sitta ut. De säger tänk att fjaskan inte redan honom haffat, med bussa är han hälsofarlig absolut. Men Pettersson hade fått licens på älg och sen med ister, hans moderstövelskaften så det skulle hålla tätt, och stoppa mat och dryck för flera dagar i en tonister, och förberedde gummen på en älgkotelett. Han på morgonkröken svalde kaffe i öken och stack en hönsa fjäder i sin gamla rallahatt. Bösade Johanna så hon snittar stanna, för det har inte hänt när sen de gifta vatt. Sin lunka han och hund i väl med nosarna i vädret, och Pettersson tänkte på en älg och slicka sig om mun, och hundar slicka istret på stövelskafta lädret. Herr Pettersson tycker ej just ingen ras en hund. Rätt som det var så dök det upp en mula ut ur dimman, och Pettersson bad en bön och lade an med sin kanon. Och just när skottet skulle till och gå fick han sig grimman, och sa det var ju tur jag inte dräpte kon. I gick en lösan koppla och sen så skrek han hoppla i dig i väg och mota hit en älg nu strax på stövel. Hunden tog till bena och jösses vad han skena, han hade visst fått väder av en annan hund. Och Pettersson stod och huttra och fick ryggskott hålla och snuva, och kände sig som Robinson och på en öde ö. Just som han stod och slafsa i sig lingon från en tuva, så fick han se en syn som nästan vattans dö. Ett kreatur som liknade den där draken och Sankt Göran kom blåsande bland buskarna liksom en ångmaskin. Och Pettersson lyfte på sin gamla hatt och sa gemöra, jag tror jag har fått främmande av själva hin. Hela Pettersson skaka och sakta han sig maka bakåt ur och under den hemska och så småningom. Och hjärtat nästan stannar upp på hans Johanna, när som en vetskram hara han från jakten kom. Och Pettersson de strem med skräcken skälvande i basen, att gammel Erik han i skogen skådat absolut. Johanna hörde på och sa till slut att tacka fasen, för att du synes sitt din plunta är ju slut. Nu är det knappt att Pettersson sticker näsan utom knuten, för folk de frågar om han inget älgkött haver kvar. Och nu har han sålt bussan och han är fast besluten att aldrig jaga älg mer i sin levnadsdag. Har i en bössa och går klädd i mössa, fast det blir strid och skratt när han går klädd i jägarhatt. Och han kan ej fatta att just denna natta han bara 4 meter från en älgtjur vatt.